Hej allihopa! Välkomna tillbaka till video. Ni undrar hur sen den här videon är som jag ska göra nu. Det är, en, det är sommar på min kanal nu, yay! Några dagars försening blev det. Jag tänkte göra början på det, men jag har helt glömt bort att jag skulle göra en typ av sån här video. Nu är det som på kanal, det är fyra. Det gör jag alltid bara i januari någon gång varje år. Jag kommer släppa ut det här och fortsätta tills nästa år. Året efter det, året efter det. Det var på om jag fortsätter med Youtube. Jag har satt dit en liten växt med ansikt här. Bara för att det ska kännas som sommar. Yes! För nu i julas så satt jag i här och filmade. Och då var det ju present där eller någonting. Men nu har vi sett dit den istället. Fast den brukar stå i fönstret. Jag har här så länge nu. Nu när jag ska filma. Mm. Så känns det som en liten sommarbakgrund. Härligt! Jag älskar sommar. Det är bästa årstiden. Först var det inte. Först sommar, sen vinter och nu sommar igen. Det är bara för att det är så skönt på sommaren. Man kan äta glass, bada. Sen kommer vintern. Och Sen kommer nog våren. Sen kommer hösten. Ja, söder. Det är så jag räknar. Mina är i ordning. Ja, yes. Ja, då är det sommar på min kanal. Om man ska hur varmt det är på min kanal nu igen, så är det 25 grader. Det är ganska varmt, snabbt. Eller mellan 22 och 25 grader. På min kanal, i tempel. Yes. Ja, jag har inte mycket att säga. Jag vill bara säga att det på min kanal. Oj, härligt. Med att det är sommar. Yes, inte det ljudet. Sommar, härligt. Yes. Ja, jag har inte så mycket att säga. Tack för den här videon så hörs vi i nästa video. Då blir det en vlogg och sen React Sunday. Jag får se om jag reagerar på en video istället. Ja. Eller bilder, vi får se. Det. Så jag och kommentera och prenumerera. Nu har sommaren startat på min Härligt! Yes, tummen upp. Klart tidig sommar så ses vi i nästa video. Men jag vi hoppas ändå vintern är kvar nu. Ja. Yeah. Hej då!